Så, nu är vi vid Loveless Café. Får se ifall det är så pass bra som folk säger och skriver om. Ett mysigt område. De kan det här med marknadsföringen, amerikanerna. På området finns både café, shop, barbecue, presentartiklar. Det ligger ut med vägen så här. Men det är väldigt mycket bilar. Här är kaféet. Ska vi gå in? Se om det är så bra som sägs. Det här är alltså Loveless Café inne. Kommer du bort med mat? Nu kommer Heidi trivas. Så, vi fick in något som kallas biscuit som ska vara världsberömda för det här stället. Skåns. Och vattnet gick väldigt bra att få in. Nu ska vi bara bestämma oss vad vi ska äta. Inte helt rätt på det här stället. Jag skulle vilja typ prova allt. Till början, då har de lite utsökta biscuitsen här. Nej, jag ska prova dem och de har längtat så länge. Smakar ungefär som scones. Men de vi har käkat hittills har smakat också lite som trolldeg. Det är inte jättebra. Och när de här är varma kommer precis från ugnen tror jag. Doppar fantastiskt. Doppar det lite sylt. Ja, tre olika sylter som kommer med. Så här. De var väldigt tjocka sylterna som vi ser. De rinner inte ens idag. Det är gott. Väldigt gott. Det är väldigt likt scones, fast lite mer brödigt, inte lika smuligt. Det är väl upp till förväntningarna. Det är riktigt bra än så länge. Jag får se om maten är det faktiskt. Det känns bra det här. Bra. Det är lite grillat, bra för kul. Som jag ser så ligger köttet på två amerikanska pannkakor. Det här ska bli gott. Nej, det har kyckling. Kycklingfingrar, tydligen. Kycklingfingrar. Kycklingfingrar. Största fingrar. Och karamelliserad sötpotatis var kanske sådär. Sen har vi lite lyckat. Jag tror båda såg en skål av passion fruit också. Jag tror att det är hash brown casserole. Jag har ingen aning vad det är. Men vi får se. Ja, då har vi käkat. Ägg, så jävla mätt det. För det var fan. Stora portioner. Gigantiska portioner. Och sen skulle jag fråga, tänkte jag ta en liten efterrätt som vi delar på. Det var typ en halv paj alltså. Holy crap. Det är som de hade gjort en äpplepaj med pekannötter på. Ja. Så det var... Oh, thank you! Thank you! Hoppa. Ja, var det någon som hade glömt väskan? Ja, tur att det finns snälla amerikaner. Nej, så mätt var hon. Det går, det har ingen blod, ingen socker kvar. Jävlarna har slutat fungera. Och vad snällt av honom att komma ut med den. Det var våra bordsgrannar. De kom med tips på en restaurang de skulle till ikväll. Och de sa att vi kunde komma dit. Vi får se. Man skulle vara hungrig när man kom dit, sa de. Så jag vet inte riktigt. Nej, jag vet. Jag är mätt som tusan. Men shit, till kvällen igen när man är hungrig. Ja. Nej, men gud vad snabbt. Så här har det varit hela det. Alltså. Nej, det har inte varit. Ja, det är bra. Ja, vi ska gå och shoppa souvenir nu. Så.